Ska vi titta på uppgift 5 för vilka x-värde är x subtraherat med 2. Skriver här. X subtraherat med 2 dividerat med 2x uppgift till 2 subtraherat med 8x. Inte definierad. Så om följaren eller nämnaren är lika med 0, då den här är inte definierad. Så nämnaren får inte vara 0. Det får inte vara 0. Annars blir det ej definierat. Vi ska titta vilka x-värde när den här är ej definierad. Så det är lika med 0. Som du ser kanske här har jag 2, x och sen 4. Negativ 4 till och med. Och här är jag 2x och x. Som du ser kanske vi har gemensam faktor som är 2x. Så bryter vi upp den. Sen x subtraherar med 4. Är lika med 0. När man har gjort den så har man kan räkna. Det första värdet är när x är 0. Så allting om det här är 0. Om det här är 0 och det här är 0. Då blir det. Hela den här blir 0. Eller när x är lika med 4. Om vi adderar båda leden 4, båda leden med 4. Så den här är 0, så har vi bara 4 kvar. Vi ska testa det också. Då har vi 2, multiplicerar med 4 upp till 2. Så tar jag med 8, multiplicerar med 4. Så den här blir 16. Har vi 32, så tar jag med 32 är lika med 0. Därför, om ni har x är lika med 0 och x är lika med 4, då får ni den här uttrycket ej definierad. Rationella uttrycket ej definierad.